våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Thomas Kanger har i kvällens program hittat ytterligare obekväma sanningar från vår historia. För under andra världskriget stämplades tusentals människor av våra myndigheter som tattare. Ett utpekande med rasistiska förtecken. Nu skulle de mäta näsorna på folk och huvudet, hur det var. Det var ju hemskt, var det ju. Vi måste minnas, vi måste gräva i vårt förflutna och vi måste kasta ljus över mörkret i vår historia. Orden har upprepats gång på gång under veckans konferens i Stockholm om förintelsen. Men här inne, i skymundan av konferensen, på Riksarkivet utanför Stockholm, gömmer sig ett annat kapitel av vår historia som det inte talas högt om. Kalla fakta kan ikväll visa en kartläggning över tusentals svenskar. Vår reporter Thomas Kanger är den första utomstående personen som fått ta del av den här sammanställningen av personuppgifter gjord mitt under andra världskriget om en folkgrupp som kallades tattare. Så mycket som vi har fått utstå som folkgrupp, jag tror inte det är många som klarar av det. Det är tack vare att vi är de vi är som vi har kunnat gå vidare. Vi är väldigt starka människor. Det jag har gått igenom, det bär jag med mig. Det var tortyr, det var ingen aga. Det var misshandel vi fick här. Och på fosterhemmet, och de skulle vara religiösa. Och så gösser nordningarna. Men det var det. Han skulle plåga mig. Han skulle plåga mig för jag var ett tattarbarn. Det var där det låg. Jag begripit det efteråt. Jag jobbar på ett boendestöd som det kallas för. Och då jobbar vi med människor som mår psykiskt dåligt. Och kan ha också vissa funktionshinder. Och det trivs jag med faktiskt. Jag tycker det är härligt. Hallå, hallå? Vi har ju liksom lärt oss att smälta in i samhället. Så att jag tror många liksom upplever oss kanske som, ja, som vem som helst, va? Hur står det till? Har du ont i ryggen? Hittills har Kristina Romestam bara berättat om sin verkliga identitet för sina närmaste. Men jag skulle komma med halv elva. Ja. Jag känner mig nästan lite som två personer ibland. Att jag får vara en på jobbet och kanske en hemma, va? Det är inte så att jag är onaturlig och konstig kanske på jobbet eller bland annat. Det är jag inte, men jag känner att jag kan inte vara riktigt fullt ut än jag vill vara. Vi vet ju vad vi är. Men våra gemensamma kamrater, de man gick i skolan med och så, de har ju ingen aning om det. Om de inte hänger med i fotboll eller ishockey, för då vet de att det är ett själsord. Som man skriker på hockeymatcher och sådär. Annars så vet man inte att det är en folkgrupp. Hur stark är identiteten för dig? Ja, det är allt. Det är ju den jag är. Det är den jag alltid kommer att vara. Kristina och Nathalie Romestam och hela deras släkt är svenskar, precis som de flesta av oss. Men det finns en skillnad. De tillhör resande folket. En folkgrupp som många bara känner till just som ett skällsord, tattarna. Det är ju vissa släkter som har haft vissa sysslor för ute på vägarna, kringvandrande.
Och i allmänhet så var ju bönderna beroende utav att då tattarna, som det kallades, men jag vill säga resande, uträttade de här sysslorna, för att det var ju så kallade smutsiga arbeten då, som rackarsysslan. Rackare, det är en hästslaktare. En av de nödvändiga uppgifter som bönderna förr i tiden själva inte ville utföra. Andra vanliga yrken var cirkusartister, gårdfarihandlare och lumpsamlare. Det råder olika uppfattningar om var dessa släkter ursprungligen kommer ifrån. Om de härstammar från de första zigenarna som kom till Sverige 1512. Eller om det är en blandning av svenskar och olika folk som vandrat in i landet under flera århundraden. Men säkert är att det var människor som ställdes vid sidan av det gamla bondesamhällets fyra stånd. Alltså adeln, prästerna, borgarna och bönderna. Tattarna var de utstötta. Hur såg omgivningen på tattarna eller resande? Som något farligt som man inte kunde behärska, inte komma åt, i och med att de var kringvandrande. Idag är resande folket en nästan osynlig grupp i samhället. Men det har inte ens gått 60 år sedan myndigheternas kampanj mot dem nådde sin absoluta kulmen. Det var en kampanj som understöddes aktivt av massmedia, som här i Dagens Nyheters söndagsbilaga. Den kampanjens omfattning och hur den drabbade tusentals människor som lever ännu idag ska vi nu berätta. Låt oss börja i Kristina Romestams barndomsstad. Nu är vi i Jönköping på ett ställe som heter Östra torget, och här är jag uppvuxen. Och här bodde ju då väldigt mycket resande förr. Och varför man hamnade här, det var ju det att det var ju, vi fick ju inga bostäder någon annanstans, och här var det ju då lägenheter som var omoderna. Och det var så kallt. Och då samlades det en isklump innanför väggen som vi fick splitta den. Kristina Romestams farmor Märta, som nu är 88 år gammal, försökte flera gånger flytta från Östra torget till en bättre lägenhet. Jag skulle hyra i Vätternäs. Och jag fick ju kontrakt och allting. Och då när de fick reda på då vad man var för folksläkte, så kom de då med. Och då var det ju bara att gå därifrån naturligtvis. Var det ju. Koncentrationen av resande folk kring Östra torget gjorde dem till enkla måltavlor för ryktespridning. 1942 påbörjades en undersökning på uppdrag av Jönköpings stads fattigvårdsstyrelse. Det var alltså för att folk här i stan ansåg att tattarna fick alldeles för mycket hjälp av fattigvården. Mm-hmm. Då sa de här andra människorna, så får säga, att hade jag varit tattare hade min sambo fått hjälp. För de får hjälp här. Gunilla Westerståhl var bara 22 år gammal när hon började arbeta som assistent i utredningen om tattarna i Jönköping. Så hade vi diskussioner och gjorde upp formulär. Det var väl fyra sidor där. Där vi skulle ta reda på bakgrund, var de kom ifrån och eventuella släktingar i stan eller sånt som man kunde spåra sen via pastorsämbetet för övrigt. Och för alla förhållanden, bostadsförhållanden naturligtvis, och barn och vilken skola de gick i, och i mån det var några som hade jobb, vanligt jobb eller så av de yngre. Jag minns inte riktigt, men det framgår av den där tattarutredningen lite grann vad vi har tagit reda på för någonting. När undersökningen var klar visade den att ryktena var felaktiga. I själva verket var de resande missgynnade av fattigvården. De fick mindre pengar än andra hjälpsökande. Men stämningen mot tattarna, bland hög som låg, styrdes inte av fakta. Och vid den här tiden var de ekonomiska argumenten spetsade med en verkligt giftig tillsats, rasbiologin. Den 25 september 1942 fattade regeringen ett beslut som ledde till en särskild rasundersökning om tattarna. Ytterst ansvariga var socialminister Gustav Möller och hans statssekreterare Tage Erlander. Och då skulle de mäta näsorna på folk och huvudet, hur det var. Och det var ju hemskt, var det ju förr. Det var synd om stackars människor var det.
Men det vi gjorde, det fick inte göra det med oss. Högt om inte. Och längden och bredden på folk, jag vet inte vad det skulle... Jag vet inte om ni ville ta livet av oss, jag vet inte. Någon gång medan vi höll på med utredningen, det var inte i början, det var lite senare, så kom den här gossen från Rasbiologiska institutet i Uppsala. Och han hade väl talat med sysselmannen och fått tillåtelse att komma ner här. Och han skulle ju undersöka, det var inte bara Jönköping antar jag, utan undersöka om det fanns några kriterier för vilka som verkligen var tattare. Det var ju rashat på den tiden. För det var... Jag vet inte varför att det var det. Samtidigt fick Socialstyrelsen i uppdrag av regeringen att genomföra en fullständig inventering av landets zigenare och tattare. Syftet var att ta reda på vilka de var och var de fanns för att, som det hette, skapa sig en bättre bild av tattarfrågans betydelse. Kartläggningen genomfördes under 1943 och 1944 och finns idag bevarad i Riksarkivet under sekretessstämpel. Vi från Kalla fakta är de första utomstående som har fått gå igenom det insamlade materialet. I ett antal kartonger ligger sannolikt den enda etniska kartläggningen av ett folk som gjorts i vårt land i modern tid. Registerbladen lades upp familjevis med föräldrarna överst och sedan barnen. Adress, födelseorter och födelsetider är angivna. Omdömen om familjerna finns med, liksom uppgifter om olika myndigheters åtgärder. Insamlingen av namnen gick till så att Socialstyrelsen gav den lokala polisen i uppdrag att organisera arbetet. Polisen vände sig i sin tur till hembygdsföreningar, kyrkofolk och skollärare för att få hjälp. Det var de som avgjorde vilka som skulle anses vara tattare. På så sätt ringades 7668 namngivna människor in. Vi kände ju under den här tiden när vi levde här att var syftet med det här? För att man kände ju på sig att det var någonting. Ja, någon på gång liksom. Ja. Och måste ju varit medvetna om vad som hände i Tyskland också. Ja. Men det kom ju fram naturligtvis. Och det var ju det så vi tänkte. Mm. Att det här är ju till för att vi ska transporteras någon gång. Jaha. Ja, det var ju hemskt egentligen om det var så ni kände. Ja, jo, men det var ju under den tiden. Ja, visst. Ja. Och jag menar, hade det hänt, då hade inte jag funnits i det. Nej. Vad tror du hade hänt om tyskarna hade ockuperat Sverige? Ja, då hade de resande skickats till utrotningsläger. Vilket var på gång för de norska resande. Där man också hade gjort register och man hade skickat ner registren till Tyskland. I Tyskland så skilde man inte på tattare och zigenare. Så att där blev ju väldigt många resande utrotade. En av de mest aktiva i den så kallade tattarfrågan hette Manne Olander. Han var överlärare vid särskolan i Göteborg och ansågs vara en ledande auktoritet på området. Inför den landsomfattande kartläggningen diskuterade han syftet med projektet. Genom att inringa de socialt mindervärdiga tattarfamiljerna skulle man med stöd av lösdrivarlagen och steriliseringslagen kunna begränsa barnproduktionen inom de asociala och undermåliga tattarfamiljerna. Och på så sätt, hoppades han, skulle man komma till rätta med tattarplågan. Vad hände då med de människor som staten inventerade? Roland Rosén är född 1941 och bor i Göteborg. När han var 7 år gammal skilde sig hans föräldrar och Roland placerades på ett barnhem. Då stod jag vid den stenpelaren och tyckte jag att min mor kom där. Vet du. Och en del var hon lik och där är hon med gröna kappa. Och så när hon kom närmare så var det inte den. Då fick jag gå in igen. Vet du. Så tänkte jag, det är hon som kom med det. Nej. Så när besöket var slut och då gick jag alltid ner den vägen vid fotbollsplanen. Då har de byggt hus där.
Där fick man gråta. Och det var här då jag kommer ihåg, jag blev tvingad, nyponsoppa gav de en dag här till mig. Och jag tyckte inte om nyponsoppan, utan jag spydde min tallrik. Nu kommer jag inte ihåg vad hon hette, men då gick hon fram till mig och slog till mig i huvudet. Du ska äta upp, de andra barnen fick gå ut. Jag tvingade mig att äta, jag spydde, åkte ut lika mycket igen. När de inte fick i mig den där så började upp till andra våningen, där låste de in mig. Roland Rosén blev kvar 2 år på barnhemmet. Varje söndag kom det familj eller fosterföräldrar, gick runt. Vi var som en kohage, då fick de gå och peka ut vilka de ville ha. Jag kom bland de sista som kom ut då till en familj där som skulle vara religiösa. Det väcker lite grann det här. Där inne på logen, herregud. Det fanns inga vittnen när man bodde så här ute i buschen. Och det var här de kunde förgripa sig på barn. Och allra helst mig. Jag vet inte om de har haft barn tidigare. Det kan jag väl aldrig inbilda mig. Men det fanns inga vittnen. Det fanns ingen som hörde på ropet eller hjälpet. Jag tänkte bara i mitt stilla sinne. Bara jag kommer hem till mitt släkt. För det är ju så här, även man är uppfödd bland bönder och lever där, så är man en resande pojk ändå. Det går aldrig ur. Roland Rosén var inte ensam om att tas från sina föräldrar. Vi undersökte vad som hände med de 120 barn i Göteborg som förekom i tattarinventeringen och som föddes mellan 1940 och 1944. Barnen föddes i sammanlagt 76 olika familjer. Socialnämndens akter över 10 av dessa familjer har försvunnit, men i de övriga 66 kan man se vad som hände. Myndigheterna omhändertog ett, flera eller alla barn i 46 av dessa 66 familjer. I några fall tycks det ha varit befogat, men oftast bestod familjernas problem i att de var fattiga och bodde i dåliga bostäder. I nästan samtliga fall finns tattarstämpeln med som ett argument för ingreppet. När Roland flyttades till fosterhemmet fick hans pappa inte ens veta var sonen fanns. De fick inte veta var man hamnade. Var det för att de inte skulle komma hem? Ja, att de inte skulle få reda på det. Ja. Jag skulle bli bortkopplad från de biologiska föräldrarna. Va? Jag skulle omvandlas. Man trodde att man skulle kunna komma åt resandekulturen på det sättet och även splittra familjerna. Men det gick inte. För att familjerna höll ihop ändå och man släppte aldrig kontakten med sina barn. Ja, där är jag ju 5 år. Och det är ju ett halvår före innan jag blev skickad till barnhem. Då tog de det kortet. I Göteborgssäng i Mölndal. Det var jag väl inte, jag kommit ut, det var jag med 18-19 år. Och här är då på Råby yrkesskola i Lund. Och jag sitter ju där då, det var från Boråskillar de andra här. Och där är ju rektorn. Roland flyttades mellan olika barnhem, fosterhem och skolhem under hela sin uppväxt. Men på den sista institutionen fick han ett förslag att han skulle sterilisera sig. Gör vi detta här så kommer du ut fortare härifrån. Och så förklarar jag ändå att när vi gör detta här så kan du aldrig få barn. Du kan ju bli gift men du kan ju aldrig få barn. Men det är ju inget som hindrar. Ja, de försökte prata om kulma men jag gick inte med. Det rann ut i sanden sen. Vilka var det som i din släkt? Ja, det är kusiner och släktingar till mig som har blivit och min pappa blev också stiliserad på Svartsjö. För att få veta hur många av de så kallade tattarna som blev steriliserade måste man samköra olika register och det har vi inte fått tillstånd att göra.
Men i socialnämndens akter i Göteborg framgår att det förekom i flera fall. Också polisen i Göteborg utnyttjade den statliga tattarinventeringens namninsamling för sina egna syften. Kriminalpolisen la upp ett eget tattarregister som uppdaterades och fördes åtminstone i över 20 år till fram till 1966. Roland Rosén har, trots allt han varit med om, klarat sig bra i livet. Men hur gick det då för de andra barnen, de 120 barn som också var födda i början på 40-talet i Göteborg? Vi har talat med flera av dem och många vittnar om sönderslagna familjer och om regelmässig misshandel på barnhem. Några har fått kunskap om sin resande bakgrund först i vuxen ålder. Andra har tystnat och berättar inte ens om sin identitet för sina egna barn. Några har lyckats väl i yrkeslivet, andra lever på marginalen och lider svårt av den förföljelse de utsatts för. Ändå är det överlevarna vi har talat med. Av de 120 så kallade tattarbarnen lever idag bara 59. Mer än hälften, 51%, är döda. Av andra svenska barn som föddes under denna tid har bara 14% dött. Nej, det är bara det. Jag känner ingen hämnd eller på något. Jag tycker det är bedrövligt. Det finns inte ord för det. Och då finns det människor som kan bestämma vid en annan ras att den ska förintas. Hade de haft gårdskammare så har de åkt in det med. Jag tycker att myndigheterna ska agera som i Norge. Där de resande har fått ekonomisk ersättning för sveda och värk. De har fått ersättning för att de inte har kunnat ha en riktig skolgång. De har dessutom av regeringen fått en officiell ursäkt för att de har blivit så illa behandlade. Och det tycker jag vore väldigt lämpligt här i Sverige också. Och jag vet många resande som alltså önskar att detta sker även här. Hur många resande det finns i Sverige nu, det vet ingen. Men det kan kanske handla om 20 000 människor. Visserligen så syns ju vi mycket mindre nu än vad vi gjorde för, ja vad blir det, 40 år sedan kanske. Det är ju helt självklart. När invandringen kom så försvann ju vi. Då kunde man ju skylla på invandrarna då när det hände något eller när det var något. Ja, jag har ju känt, den här konflikten jag har, det är ju det att jag känner att jag skulle vilja tala om kanske vem jag är, va? Att jag får göra det utan att folk har en förutfattad mening sen, va? Det skulle vara skönt. Jag har aldrig känt att usch, varför skulle just jag vara sån här eller så, utan jag har alltid känt att tack för att jag blev sån här. Ingen av de ansvariga till den här kartläggningen över så kallade tattare i Sverige lever idag. Och när vi ville diskutera det här med den idag ansvarige integrationsminister Ulrika Messing, ja, då avböjde hon och lät meddela att hon inte vill tala historia utan framtid. Så till Kalla fakta nästa söndag. Då ska vi titta närmare på företaget som tjänar pengar på att skicka svenska skolelever över Atlanten. Men frågan är, till vad? Det, alltså, vad de är, det är en stor omoralisk organisation som försöker då få åt sig pengar på ett felaktigt sätt. Watch this. I've known of several who were not placed in a home that they should have been.